Uppgift nummer 11, lösekonsystemet med algebraisk metod, så vi får välja bara substitutionsmetoden eller additionsmetoden. Så om ni vill göra på två olika additionsmetoden. Så jag skulle multiplicera den här med negativ 2, så har jag negativ 2i. Och därmed 4x är lika med negativ 10. Sen har vi 2i där, minus x är lika med 4. Då den här är 0, så har vi 3x är lika med negativ 6. Så x är lika med negativ 2. Okej, så har vi svaret här. X är lika med negativ 2. Och då har vi 2i minus x är lika med 4. Så 2i minus negativ 2 är lika med 4. Det blir positivt, så subtraherar jag båda led med 2. Så är det 2i, den här är 0 nu, är lika med 2. Så i är lika med 1. I är lika med 1. Vill ni göra det med substitutionsmetoden? Så kan man göra så här. Vi ska lösa ut i. Så har jag. Om jag adderar båda led med 2x där. Så har jag i minus 2x. Minus 2x är. Det här blir 0 ju. Så är lika med 5 plus 2x egentligen där. Och då kallar jag den här för 3. Det här är 1. Det här är 2. Okej. Så. Efter att jag har använt ju 1. Så jag får inte använda 1 igen. Alltså jag rörde 1. Jag får inte använda igen. Så använd 2 istället. Så 2 använder jag. Så har jag 2i. Minus x är lika med 4. Så har jag 2. Så substituerar vi värde på i. Som är 5. Plus 2x minus x är lika med 4. Så har vi 10 och därmed 4x minus x är lika med 4. Och då har vi minus 10 där, minus 10. Då har vi 3x är lika med negativ 6. Då är vi tillbaka där. Exakt samma. Så får ni det också. Så det spelar ingen roll vad ni använder. Ni kommer att få samma svar. Förutom, ni får inte använda graf-metoden då. Därför att det ska vara algebraiskt.